Tjena, Dirt Break Diggers. Det vårar till det nu, va? Nu är vi inne i mars månad. Vi har två saker. Jag börjar med det första där. 3 april är det 6 timmars enduro-tävling på Revingehed. FMCK Malmö håller en 6 timmars tävling där. Du kan köra i Dakar-klass. Eller du kan köra i tvåmannalag. Typ 2-tävling, det är varvlopp. Gemensam start, så att det blir puls på detta. Jag har tidigare kört för FMCK Malmö. Jag var medlem där i 19 år, så att jag har ju lagt många mil där ute på Revingehed. Det är flat out. Det är väl en av de få ställena i Sverige där du kan växla hela vägen ut, va? De som är både femväxlade och sexväxlade får du in den växeln. Lättåkt enduro, lite dungar. Gärden, snäll enduro, snabbåkt, kul på alla sätt och vis. Det är väldigt unikt, va? Alla stora kanoner som Anders Eriksson och så vidare. Jag tyckte att det var ju fantastiskt roligt att komma och köra pansartrofén som gick mellan 2001 och 2007. Precis till påsken där. Så att det är väl någonting att tänka på. Det var nummer ett. Nummer två. Jag har faktiskt bokat en plats. Det finns två platser kvar. Den 27, 28 och 29 maj. Alltså nu i år. Så ska jag åka till Polen och köra motorcykel. Vi har två platser kvar i mitt ekipage. Det är hos en kille som heter Sebastian. Han har en hemsida. Så ska vi titta på den också. Han finns på Facebook också. Vi kommer ner till Sebastian på torsdag kväll. Vi tar färjan från Ystad till Swinoujscie. Det är 47 mil att köra. Eländiga vägar kan det vara lite i Polen, men vi löser det. Kommer ner till honom och sen kör vi motorcykel fredag, lördag, söndag. Detta betalar vi per man 300 euro för. Det är under 3000 kronor. Då får du garage med vakthund till din motorcykel. Huset är jättefint. Han har det som försörjning också, tror jag. Det är någonting sånt. Jag har inte gått in längre. Du får frukost på morgonen. Du får middag på kvällen. Du får guide. Och det är ju inte illa, va? Och sängplats. Vi kör fredag, lördag, söndag. Det som inte ingår är ju bensinen till din motorcykel. Den får du själv betala. Så det är bara att ta med sig. Eller ja, köpa där när jag gör. Jag vet inte vad de har för oktaner när jag gör. Men är väl ganska hyfsat. Och lunchen mitt på dagen. FMCK Hässleholm var iväg september förra året. De var ute och åt mitt på dagen. 11 man. Drack och åt. Var nöjda. Det blev ju lunch mitt på dagen. Ja. Någonstans. I någon liten by. Så det blev ju äventyr. Det är äventyr det här. Och de betalar 630 kronor i svenska pengar för 11 gubbars mat. Så går jag ut och äter med damen så kostar det ju 630 kronor för 2 man i Malmö, va? Så att det är ju coolt, va. Vi är borta fredag, lördag, söndag för att det ska vara så lite som möjligt. Fritt. Det som tillkommer är ju färjebiljetten med min Toyota ProRace. Vi stoppar in en motorcykel i bilen och sen har vi två på släpet och mitt lilla täckta släp som är låst. Två hojar där. Vi har 3 sittplatser i bilen där framme och vi kan ju skiftas om och köra så att vi inte sitter illa alla. Man sitter inte illa i den, även som passagerare. Dröj inte, utan kom snabbt tillbaka. Jag har bokat och reserverat en plats. Är det ingen som vill följa med så kör jag själv. Det här verkar till vara väldigt svårt att få tummarna upp och liksom säga att jag följer med. Jag är lätt att ha att göra med. Det är inga problem. Jag vill bara ha skoj och skratta och filma och köra mycket motorcykel. Och jag har kört i Turkiet på extremenduror. Jag har kört på Battle of Vikings och jag har varit ute och kört mycket, va. Så att jag kan tipsa om vad som är bra och inte bra på motorcykeln. Så att alla blir nöjda och belåtna. Vi tittar på hans hemsida. Den ser ut så. Den ligger på nätet. Poland-enduro-trip.pl. Och går du in och söker på Facebook på Poland Enduro Trip så hittar du honom där och då kan du gilla detta.
Jag vill iväg. Och jag tänker åka iväg. Va? 47 mil ner är ju inte längre än vad jag har stort sett lite till en köra härifrån Malmö upp till Karlsborg och köra vinterkuppen. Så att, är man sugen? Jag har telefonnummer 073 741 0650 073 741 0650. Jag skriver det också här på inlägget på en dörr. Dröj inte! Utan det här liksom är ju det är väldigt populärt, va? Det är mycket populärt, det är riktigt populärt. Så platserna försvinner. Jag fick e-mail igår ifrån Sebastian. Så jag har den här formuläret här att fylla i. Han vill ha 100 euro innan i säkerhet. Och det är ju inte så farligt, va? Så att det kostar 300 euro hos honom. Och det som tillkommer då är din bensin och maten mitt på dagen. Och sen så kan man ju skatta och vara glad för resten och köra mycket motorcykel. Så att hojta till. Vi hörs. Ciao!